Alla tv-älskare, nu är det dags för er stund. Det här är tv-krönikan. Svenska X-Factor rullar igång och vi jämför med engelska och amerikanska. True Blood gör succé och nu är det klart för ännu en säsong. Och Snooki från Jersey Shore har blivit mamma. Nu får hon en egen reality-serie. Hallå där hemma. Välkomna till oss. Det är dags för TV-krönikan igen. Programmet som bara handlar om TV. Jag heter som vanligt Paul Hauka och mina bisittare den här veckan är Carolina Fjällborg. Hej. TV-krönikör på Aftonbladet. Mm. Massor av åsikter har den kvinnan. Vi har också Ida Kjellin, TV-producent. Alla åsikter i hela mitt liv. Med många bollar i luften som vi brukar säga. Det har också Ronny som både skriver och talar och syns i TV. Då mycket om film, men du gillar också TV. Jag blir klart med hela TV. Mm. Jag är ju TV-generationen. Mm. Född och uppväxt med den. I serien Nya filmen? Ledande fråga. Om man säger så här, jag träffade Treat Williams så många år sedan i Cannes. Och då var det inte så sexigt att göra TV. Men han sa det att efter Hair, när det var för mycket pulver i näsan, så sa han, då var det TV saved my life, sa han till mig. Det har jag på band. Dock vill jag bara poängtera att TV är ju inte bara dramaserier och komediserier. Det är lite reality också och det är också stora helgunderhållningar. Som till exempel X-Factor som efter 9 framgångsrika säsonger i Storbritannien äntligen har kommit i en svensk version. Jag heter Isak Danielsson och är 14 år gammal. Jag har 2 stora intressen. Framförallt är det ju sång. Hoppas du vet vad du gör nu. Och sen har jag också ett intresse med höns. Det är inte så många i min ålder som just har intresset höns. Framförallt är det väl äldre damer. Vad ska du sjunga? My Same med Adele. Underbart. Ja. Kör när du är redo. You're so proactive, I'm so conservative. And you're so adventurous, I'm so very cold. Just combine it. När TV4 den här hösten lanserade en svensk version av X-Factor så var förväntningarna väldigt högt ställda. Gensvaret från publiken har dock varit minst sagt ljummet, eller hur, Carolina? Ja, och här tänker jag lägga in ett vad var det jag sa faktiskt. Ja. För att det är inte alltid man kan säga så eftersom man ibland har fel. Men här tycker jag ändå att jag hade rätt. För att jag tror att vi har sett för mycket, vi är trötta på det här nu. Mm. Och det är inte det att produktionen i sig är usel på något sätt. Det är ju inte det som är problemet. Problemet är ju att vi har sett för mycket. Det är inte jättestor skillnad från Idol. Mm. Det är väldigt samma maner på juryn, även om de är lite snällare här. Bara under det senaste året har vi alltså sett, först var det Idol, sen Voice. Blev det Treans, den här programmet som bara på något sätt vittrade ut någonstans. Och The Voice som var jättebra. Och så The Voice som också blev och det, alltså, TV4, det kanske var för sent att dra öronen åt sig efter The Voice, för det var ju det här redan liksom på gång. Men det var ju en förvarning att det här kanske är... Det, är lite det kommer inte att hämta sig heller, tror du? Nej, jag tror inte det. Jag ska helt ärligt säga att jag tror det inte heller. Men jag har faktiskt lite andra åsikter än vad du har, Carolina. Därför att jag som är ett stort fan av det engelska originalprogrammet måste säga att den svenska varianten är väldigt kammad med hårs. Det finns absolut ingen friktion i juryn. Det finns inga starka personligheter. Och de här bråken, alltså Ronny, du frågade här innan vi drog igång programmet. Vad är det för skillnad mellan Idol och X-Factor? Ja, men man ser inte ens det på den svenska versionen. Dels är det ju så här att det är olika kategorier, det är tjejer. Det är killar, det är över 25 och det är grupper. Nästa steg i det här är att varje jurymedlem kommer representera varsin kategori. Och där är det krig mellan dem i juryn. Men frågan är, kommer Marie Serneholt och Orup kunna gå upp i någon slags konflikt? Jag har lite svårt att tro det. Och grejen är ju också här att de är mycket snällare överlag. Alltså dels mot varandra men också mot de sökande. Jag känner det lite som att de vill markera att det här är inte Idol. För Idol var vi taskiga. Mm. Nu har vi bytt stil. Det här är vår nya snälla stil. Liksom. Och det folk gillar i Storbritannien och det man också gillar i USA är ju förstås Simon Cowell. Han inte bara är den stora profilen utan han äger också hela det här formatet. Det är alltså hans. Han äger också rättigheter på de artister som
de vill fortsätta jobba med och han kan lansera dem internationellt. Fantastisk plattform. Men det behövs också en Simon i det här för att liksom få till det här. Bara är det som Karlsson ett... är då? Nej. Ja, jag ska vet han... inte vem som är Simon Cowell. Jag tror att han tänker köra rätt snällt i den här också. Det känns ju så. Jag tror inte det finns någon Simon. Jag gillar ju när man är snäll mot de som kommer och söker. Mm. Om de inte är jättekaxiga och liksom näsvisa, då kan man vara liksom kanterna ut. Men de ska ju bråka sinsemellan och ha olika åsikter. Jag tycker det var mer intressant med hönsen. Så pass till och med. Ja. Det var jättespännande. Höns, vem har det som intresse? Hur många är intresset att sjunga? Sjukt många. Kan bli en spin-off. Höns är det höns factor? Höns is the new shit. Är det så? Ja. Nej, men bara för att ge ett exempel. I den amerikanska versionen har man nu plockat in Britney Spears som en jurymedlem. Under första programmet, så när de sitter där uppe, Simon Cowell och Britney bredvid varandra, så säger Simon till Britney, du måste gå och tvätta håret, du måste gå och byta kläder. Där börjar liksom... konflikten. Och jag vet inte, man ser inte det där i Sverige. Nej. Och vi... Du vill ha det? Ja, men det är lite det. Tycker de han kan tvätta bråkar... Ja, men det är ju... Sagt. Britney kör ju liksom... Kan inte Britney bara svara att du dödar musiken? Ja. Hur precis, menar du då? Överlag? Nej, men alltså... You're toxic. Fråga Bruna Gallagher eller vem som helst. Britney. Så kommer att döda musiken. Jag kan absolut... Jag kan tänka mig att Ronny inte riktigt hänger med i X-Factor-musiken. Du har lite annan musiksmak och det leder oss faktiskt in... på ditt lilla tips den här veckan. En långkörare i brittisk public service-tv. Jules Holland från Squeeze, från en tid jag själv var musiker. Fantastisk pianist och musiker. Han har ju haft det här Later with Jules i hur många år som helst. Mm. Där de har typ 5 scener. 39 säsonger på BBC 2. Oh, och jag kan tänka mig att för britterna så är det här verkligen ett public service-program. Mm. Där det är framhäva engelsk musik naturligtvis. Ja, inte bara engelsk. Alltså, det är ju så brett. Det är ju alltid från Sideco, det är blues, det är britpoppen. Det är ju allting, va? Mm. Gamla legender som kommer in och sitter. Och han sitter ner vid pianot med någon, med Womack och sådär. Jag tycker det är ett fantastiskt bra program. Alltså. Det har ju visats i omgångar. Jag tror TV4... Plus körde det för massa år sedan, det har gått på Kanal 9. Kanal 9 vet nu går det nattetid på BBC HD. Då är Ronny vaken och tittar på det här. Ronny vaken, ska se den i HD. France and the Machine. Ett par highlights ifrån Later with Jules Holland har rullat på i nästan 300 avsnitt 300 på BBC. Ronny har sett vartenda. Nej, det har jag inte gjort, men jag har sett många. Jag tycker det här är jätte... Alltså, det är inte pretto, det är sensationsfritt, det är bra musik, all möjlig typ av musik. Han är naturligtvis väldigt kunnig, han är en duktig musiker själv. Han är inte bara... Alltså, lite som Costello-showen också, alltså att han har förförståelse för sakerna, han vet vad han pratar om. Kan man tycka att det skulle vara kanske en kvinnlig programledare, det skulle mycket väl funka också. Men jag tycker bara att det är så konstigt att vi i Sverige inte kan göra någonting sånt här. Det gjordes ett försök, va, med den här Booster med Per Dahlberg med 2 alltså, scener. Ronny fick mig och David sitta och googla som galningar på ledtråden här. Det var en programledare som hette Per, lite uppknäppt skjorta och såna avsågade jeans, sa du. Avsågade jeans? Jag tänkte så här god. Per, SVT Norge. Och kom fram till att det var något program för jättelänge sedan som hette Booster. Som var något liknande. Med 2 scener, med 2 olika artister som var vitt skilda. Så här. Men det funkar, alltså det, vi kan nog inte göra sånt här i vad Sverige. Vad tycker du om Tack för musiken? Inte riktigt samma sak kanske, men ändå så här lite försök från med Niklas Strömstedt. Ja, det är just det. Niklas Strömstedt är ju faktiskt, det är lite åt Costello håller till. Mm, han är också duktig, han har på fötterna själv. Det är bra sånt där, avskalat bra program.
faktiskt. De kallar oss artister, finns också. Också bra, de kallar oss artister. Det kan, men tänk om man kunde få sett ett program där det var en stor studio med fyra scener, med fyra... Det finns ju någon slags regel där i tv-världen att livemusik ratar inte i tv, som det brukar heta då på tv-språk. Det som blir vilket mitt gamla jobb, motsägelsefullt... ett program om film ratar inte heller, eller nej. Men vilket i och för sig är motsägelsefullt i ett land där folk spenderar sommarna med att titta på Allsång på Skansen, Lotta på Liseberg och sommar... Vad heter Moreus. Det? Sommarkör... Moreus. Ja, är det inte bara, själva musikgrejen där bara som är... Det är så trevligt. Ja. Det är mysigt. Vi får hoppas på att det blir mer och fler musikprogram bättre för Ronny. Sändningstid med bättre sändningstid. Tills dess får ni hålla till godo med Jules Holland på nätterna på BBC HD. Ett program som är värt verkligen att se i den fantastiska HD-kvaliteten. Mm. Ska vi ge oss på veckans första zappning? Och den här veckan så är det Carolina som har hittat en komediserie som nu äntligen har kommit till Sverige på TV4 Komedi. Du har väntat på det här. Ja, jag har väntat länge på Louis, som den heter. Och nu fick jag reda av dig här på att den faktiskt ska börja TV4 Komedi. Och jag tycker att det här borde ha gått ut ett pressmeddelande om, för det är ju en ganska stor sak faktiskt. Mm. För att den är inne på sin tredje säsong i USA nu. Mm. Och jag har väntat länge på att en svensk kanal ska ta in den, för att den är superhyllad verkligen. Första säsongen när den började i USA så fick den lite blandat, och sen har den blivit bara liksom mer och mer hyllad, och nu är alla eniga om att det här är genialt. Och det är ståuppkomikern Louis C.K. och det är någon slags lite Seinfeld-inspirerad ja, känsla. Ja, alltså den är väldigt så här, den är lite fragmentarisk. Det är ju stand-up med honom som varvas med liksom bitar. Han spelar en fiktiv variant av sig själv. Mm. Han är frånskild tvåbarnspappa, en ganska så här lite loser typ. Medelålders, precis. Så att det går inte superbra liksom för honom, och ja, men stöter på dagliga problem. Och det är väldigt, det är fragmentariskt, det är lite här och lite där, och det är ingen liksom kontinuitet riktigt i det. Vi ska titta på ett klipp ifrån Louis på TV4 Komedi, och här är det Louis C.K. då som ska på dejt. I'll be just a minute, sorry! It's okay. Thanks. No problem. What? Do you know where we're going yet? I don't know. I just I thought we'd just wing it. I had a few ideas. Hello. Oh, I'm sorry. I was just talking to the door. Well, please keep it down out here because I'm not wearing any clothing, and your yelling is making me feel vulnerable. I'm really sorry. I'm not wearing any clothing at all. Do you understand? Yeah, I understand what that means. Well, if you understand, please don't be yelling in the hallway. Because I'm in here. This is my home. I said I'm coming! It's not fun to be single at 41. I was married for 10 years. I'm divorced. I got two children. It's hard to start again after a marriage. It's hard to really like look at somebody and go, hey, maybe something nice will happen. You just don't, I know too much about life to have any optimism. Because I know even if it's nice, it's going to lead to shit. I know that if you smile at somebody and they smile back, you've just decided that something shitty is going to happen. Louis på TV4 Komedi. Ska vi se det här? Ja, det tycker jag. Tycker jag absolut. Det är den här snällare. Louis C.K. såg ju jag på SVT för ett par år sedan. Den var ju ganska rå. Alltså jag gillar den, av väldigt rå serie. Ja, nej, den här är ganska rå. Den är också. Ja, den är ganska liksom, dels ganska så här grov i humor när han håller stand-up. Och den är ganska, men den är så här socialbrutal liksom, kan man säga. Vad säger Ida? Ja, men jag vet, manligt jag... återigen. Manligt perspektiv. Ja, men... Förutom hon bakom dörren då. Ja, och varför ska man skratta åt att en äldre kvinna om det hade varit yngre? Nej, jag ska inte säga någonting om det. Nej, men jag ser jättemycket fram emot det här. Jag tror att jag kommer älska det faktiskt. Jag har bara inte haft tid, men det är verkligen på min C-lista. Jag är ju fanatisk fan av Parks and Recreation. Inte A-listan, utan på C-listan. På C-listan. Nej, men jag har gästspelat i några avsnitt i Parks and Recreation, vilket är min relation till honom egentligen. Men jag tror verkligen på honom. Han gjorde ju lite, han startade ju den här grejen också med att göra en show som man fick köpa väldigt billigt på nätet utan mellanhänder. Mm. Vilket blev en jättestor succé, vilket andra har gjort om.
Till exempel Aziz Ansari som är med i Parks and Recreation. Så att det kostar $3 eller något sånt där, så får man en hel show. Man kan få tanka. Han har också haft en serie på HBO som bara rullade i en säsong. Precis, det var ju den som du pratade om. Det var ju lite mer traditionell sitcom. Den här är ju lite mer experimentell. Den börjar följa lite mer av en kurva tydligen, ska göra i tredje säsongen. Men innan så är det väldigt så här, det finns ingen cast förutom honom egentligen. Sen är det folk som dyker upp ganska ofta, men han är liksom showen. Och sen, det finns folk som har spelat olika karaktärer till och med. Mm-hmm. Det är liksom, ja. Väldigt old school, ja, den är lite, som det var förr i tiden. Samma skådespelare kunde dyka upp i olika Columbo-avsnitt. Eller hur, Ronny? Just det. Hörrni, ska vi kolla vad kvinnan på gatan har att säga om tv den här veckan? Tror du mer att det var jag? Hej, jag heter Johanna och jag tycker det är dåligt att så många bra filmer går så sent på kvällen. Går de bästa filmerna sent på kvällen? Vad säger Ronny och Ida? Ja, men det är ju så att de där som är bäst, som får höga betyg av Carolina också, till exempel mig, det är de som går klockan 23.50 medan man 21.00 visar blockbusters. Skit! Alltså speciellt helgkvällar, fredag och lördagkvällar. Och söndagkvällen, man bara, ja, men då kör vi fyran Wallander för 500:e gången klockan 8. En Curtis Hansson-rulle klockan 01.50 här om natten. Ja, men det är ju så här, Crybaby klockan 2 på natten. Hajen klockan 4 på morgonen. Är det de bästa? De skulle du vilja gick. Men ni bara drog i något 20.00. Ja, men Crybaby i alla fall. Eller vad är det? Beck då, tv-film klockan 20 eller 21, va? Och sen så på natten ser det att... Och sen så är det bara så här, talkshow, Skavlan går ju oavbrutet och så här, samma manliga komiker som skrattar i panelen. Och Gudfadern har man kört nu liksom klockan 12 på nätterna, 3 timmars långfilm klockan som börjar liksom 23.50. Så, men om man vänder på det här, då handlar det om att folk inte har koll på vad som är kvalitet? Det där är en... Det finns ju något som heter att man ska kunna... Alltså det känns som att man skulle vilja fostra någon att vilja se någonting som kanske inte är det vanliga lätttuggade. Lite mer tuggmotstånd, men det är svårt. Alltså. Men en annan förklaring är säkert också det att barn och sånt... att man, alltså, och många av de här rosade filmerna innehåller ju ofta mycket våld eller sex eller någonting. Och då kanske det är safeare klockan 8 och köra något. Det är film, jag tror att det är chipsföretagens fel. Det är en gigantisk konspiration. De bara lanserar det här fredagsmyset och då ska hela familjen sitta och titta på flåsiga panelprogram och allsång. Jag kan ju säga hajen på fredagskvällen. Just det, hajen. Jag kan ju säga att om man har de här filmkanalerna, de här lite smalare, det finns en kanal som heter Silver. Där man inte känner igen en enda titel, i alla fall inte jag när man scrollar förbi. Men när man väl börjar titta på det så är det jättebra grejer och det går alla möjliga tider. Kräver dock lite mer av publiken. Ja. Men du får så mycket tillbaka, som jag brukar säga när jag sitter på Nyhetsmorgon. Ja, men det är ju så. Ska vi ta och ge oss på veckans andra zappning? HBO har ju fått en massa nomineringar på Emmy-galan och det här är en HBO-serie som kommer tillbaka. Som inte får några nomineringar längre. Ja, vi ska prata lite om True Blood nu. 5:e säsongen börjar gå på SVT. Var det inga nomineringar för dem? Nej. Nej. Det kan hända att vara någon mask eller så. Det är på C More det börjar, 5:e. Jaha, okej. Okej, men det kommer ju gå på SVT. Typ ett år senare går det på SVT. I vilket fall som helst, True Blood behöver väl ingen närmare presentation för att det har gått så länge och är väldigt, väldigt känt. Så jag tänkte säga några saker med den här senaste säsongen. Jag har inte sett hela, ungefär sett halva. Och jag gillar ändå True Blood. Jag tycker att den här redneck-estetiken är härlig och jag gillar vampyrer. Och jag tycker att det är kul att de plockar in massa olika väsen och så. Men så här är det. Det som var ett lyxproblem från början, vilket var att alla birollerna var väldigt, väldigt intressanta och bra. Vilket var en stor vinnargrej i första säsongen till exempel. Alla har fått egna spännande historier. Så det blir så otroligt splittrat. Det blir som att ingen historia berättas ordentligt. Utan man bara snuttar, så här, går igenom supersnabbt alla olika biroller. Du vill sänka tempot. Jag vill sänka tempot. Kan det inte vara 3 karaktärer som får nästa säsong? Och sen så tycker jag också att det har blivit lite väl mycket myndigheter och sånt. Var är magin med vampyr? Liksom länsstyrelsen typ och kommunrådet har sammanträde. Vi har faktiskt ett klipp från senaste säsongen som har rullat här över sommaren i USA. True Blood. The end may come soon.
Either Russell will have our heads, or the authority will. Russell wants nothing more than anarchy. We'll bring him in, or die trying. Sookie could be useful. I don't think she wants anything to do with us again. I don't think we give her the choice. Your life is on the line here. I get you tough, but that don't mean you have to be stupid. The vampires, they've been getting away with these killings forever. Humans should be farmed like cattle. It's wonderful to be a vampire, isn't it? We come to finish what we started. We are the authority. I am the authority. If we continue to behave like savages, humans will rise up. My dad's the king. Not anymore. We're all gonna die. I'm sick of lying and covering and ruining people's lives. You the angel of death. They will suffer. True Blood, säsong 5. Premiär 6 september på C More. True Blood säsong 5 har gått över sommaren i USA. Nu kommer den till Sverige på C More Series. Också en av de här serierna som kommer att gå när HBO lanserar sin nättjänst i Sverige. Alltså, hur mycket vampyrer tål vi, Ida? Ja, men det är mycket vampyrer. Vad är det för fel med mycket vampyrer? Ja, men det har alla dessa år med Vampire Diaries och Twilight-filmen och alltihopa nu. Det är men för det är många mycket. År och det är inte så himla mycket. Ronny, den här serien går så bra så att den är redan kontrakterad för en 6:e säsong. Okej. Okay. Man ska inte dra ut på det tills det blir dåligt bara. Det där var ju som en dålig actionfilm. Man bara, explosioner, hur kul är det? Mm. Mer magi. Ska komma en Dracula-serie allihopa? Ja. Den simmar man ju fram. Ja, två. Och två till Dracula. Och med. En Dracula så är det ju han, vad heter han? Jonathan Rhys Meyers. Ja, precis. Som är så snygg. Ronny fnyser i... Men vadå? Bram Stokers. Det kommer vara kostymigt, dimmigt London. Okej, okay, ska jag berätta? Ja. På Golden Screen i London, några London var där, det kändes... Jag har hållit i Bram Stokers urna, där hans Nej. Aska och hans sons aska ligger. Yes. Hur mycket betalar man för att hålla i den då? Jag fick en personlig rundtur där på Golden Screen. Mark Bolan ligger där, Pete Sellers ligger där, Vivian Leigh. Och så sa kom ska du få hålla en grej. Så gick vi in i ett mörkt rum där. Och så lyfter du av locket och... Nej. Achoo. Utan han sa bara, hold this, sa han. Och så höll jag den. What am I holding? Bram Stoker's ash. Det var coolt. Wow. Det var coolt. Och jag har stått bredvid Margaret Thatcher på Madame Tussauds, kan jag. Så nära fick jag komma. Där fick du celebriteterna. Apropå mega kändisar, Snooki har blivit en ikon i Storbritannien. Nu fnyser de här igen. Snooki som slog igenom i USA naturligtvis. Vad säger ni nu? Är det Paul Hauka-serie? Jersey Shore. Men vänta så får jag göra den här påan. Sen kan ni såga. Okay, Jersey Shore har blivit en jättesuccé för MTV. Framförallt i USA där det har varit deras mest sedda serie genom tiderna. Och en av de mest framträdande karaktärerna är Snooki som nu får en egen reality-serie. My best friend. We're moving to the city for one last hurrah. I really need to tell you something. I'm pregnant and engaged. How did this happen? You know, sex. Me and Jenny had the rest of our lives to stick our heads up Gianni and Roger's asses. Right now is the prime time for us to just enjoy life as best friends. Snooki and J-Wow, söndagar 19:30. Nya serien heter Snooki och J-Wow. Här får vi se när Snooki då berättar att hon är gravid. Nu har hon också fött det här barnet. Det tog inte lång tid innan hon sålde sig själv tillsammans med bebisen på omslaget till magasinet People. Sålde barnet till Satan. Rosemary's Baby. Snooki's Baby. Jättesuccé. Vad är detta? Det är reality-tv. Okej. Okay. Alltså, jag och Ronny sa så här. Men Karolina, du tycker det här är lite kul. Ja, men lite, men alltså jag känner ju, jag tyckte Jersey Shore första, liksom när det kom, så tycker jag att det var ett genialt tv-koncept. Sen kan man tycka vad man vill om liksom fenomenet etnicitetssåpa som det verkligen handlar om. Men det var roligt, det var det verkligen. Men det här är ju andra spin-offen. Mm. Och Jersey Shore, som, jag vet inte, är det femte säsongen? Den slutar, det här är sista säsongen som kommer ut i hösten. Och jag känner att nu är man ju verkligen färdig med det här. Det här är ju att trampa vatten. Det här sista är ju överflödigt, det som kommer nu. Det var kul, inte så kul längre. Mm. Och dessutom den här säsongen, det är klart de hade ju jättetur i att hon blev gravid. För
För då kunde de spinna på det hur länge som helst. Om man får säga så. Tur! Jag tror att det var liksom, tur! Ja, men tror ni att tv-bolaget betalar henne för att bli gravid? Kom igen. Nej, det känns skojigt. Jag tror inte att tv-bolaget betalade henne för att bli gravid. Däremot så är ju de här reality-serierna det skriptat och det är manus agerar framför kameran. Det finns en viss andel skådespeleri i det här ändå, även om man frågasätter. Hon kanske ska bli tagen av polisen med en påse med vitt också eller något sånt där, eller vadå? Är det så skriptat med sådana grejer liksom? Just där var jag inte med under inspelningarna, så att jag kan inte uttala mig. Hon var väldigt, väldigt liten. Hon är ju väldigt liten. Den sista scenen där tyckte jag såg precis som i Sagan om ringen, när man har så här Gandalf och en hobbit, där de filmar Gandalf jättenära kameran, för man bara... Vilken är målgruppen här då? Det är tonåringar, tonårstjejer, även killar skulle jag säga. Man har så tråkiga liv själva som att sitta och titta på ja, TV. Ja, men Ronny, då ska det också flikas in att den här serien har ju då också fått spin-offs. Vissa officiella, vissa inofficiella. I England gör de Geordie Shore, som är en officiell egen version. Visas inte i Sverige. Vi gjorde, eller vi, jag vill inte ha någonting Värmland med det att göra. Värmland Forever. Ja, Värmland Forever. Och vad heter det här? Torskarna i Tylösand. Kungarna av Tylösand. Typ torskarna. Kan man räkna in Ullared här också? Nej, inte riktigt. Det är inte sant. Och här är ju etnicitet. Okay. De har ju försökt göra med så här ryssamerikaner, iranskättade amerikaner, går någon nu också sådär. Torskarna i Tylösand. Torskarna i Tylösand. Det vill jag se. Men det är faktiskt en dramaserie som är ny som har blivit inspirerad av det här. Då är det en tjej som ska komma typ från ett sånt Jersey Shore-gäng som börjar jobba på en advokatbyrå. Ja, den. Och så ska det liksom vara hennes bekantskapskrets och allt som ska vara med. Men sen ska det vara det och advokat. Lite som Reese Witherspoon där, hon är rosa klädd. Blond. Ja. Ja, i bästa fall så är det Lille Blond. Jag kan också nämna att i alla fall i USA så kan man få Jersey Shore på DVD-box. Du vill kolla igenom. Ska man se det på HD? Kanske finns på Blu-ray i HD. Det var allt vi hinner för den här veckan. Det här går på MTV för er som vill kolla in det. Carolina Fjällborg, det var jättekul att ha det här. Ida Kjellin, tack också. Och Ronny Svensson. Vi ses igen nästa vecka i TV-krönikan. Ha en bra vecka. Hej då.